Tjena Baskon, Fess här igen. Välkomna ni där, vart tillbaka till en helt ny video här på kanalen. I dagens video ska vi ha något riktigt roligt som vanligt. Det är så här att det är Rögle säsongsläge och idag är det derby. Vi kommer möta Rödbjörkarna i derby i Ängelholm och det är hemmamatch ikväll och därför kommer vi möta dem. Om ni gillar videon, glöm inte att tumma upp den. Kommentera, prenumerera så på en fiskklockan för att inte missa något nu när Elgato försvann. Passa på med det. Och ja, vi kommer köra igång med matchen och det kommer bli riktigt jävla roligt. Som sagt, ja, vi sätter igång med intro, lineup. Och det är den här. Och så kör vi igång Skåne derbyt. Också första teket. Och då blir det ju icing. Nej, det blir fan ingen icing. Där var inte meningen. Jag trodde Tamlinen skulle passa neråt. Och sen tänkte jag passa uppåt igen. Men det är delay på det här spelet.
Om ni gillar videon, glöm inte att tumma upp den, kommentera, prenumerera, så på notislakan för att inte missa något. Nu går vi för seger. Så! Vem har de i kassen? Jag hoppas inte de har Alsenfelt. Han har inte spelat på riktigt. Han hade inte förvånat mig om han hade varit med i deras lag. Jag vet hur IA är. Sandin. Lägger upp den för Ferguson. Här har vi Brady Ferguson. Ferguson är över för Niederbach. Theodor Niederbach. Första läget i matchen. För honom. Vosic. Måste täcka Boma. Och Rifalk räddar. Fan, det är Rifalk som står. Felar vid den här appen. Så tyvärr får ni ingen line-up den här afton, går folk. Skitsamma, det känns bara cringe att ha en line-up. Egentligen. Det kommer stå ledare sitt över. Och det är faktiskt Werner som står. Det var inte han som stod i verkligheten. Så det känns gött. Då har vi en lite större chans att vinna den här matchen. Med tanke på att det är Werner som står. Så kom igen nu. Anton Bengtsson. Varför står inte mina kedjor? Men det är Bengan. Stål, Lyrenäs. Stål. Jesus kan ju inte skjuta. Han måste lägga den på Sund som drar ner ett skott mot Werner. Oj. Vi är bort alldeles för många lägen just nu. Alldeles för många lägen. Vad hände där? Varför stoppar jag Öberg? När jag försökte åka skridskor. Ingen aning, gott folk. Rifalk gör en jätteräddning igen. Aj. Nu måste Rögle ge sig. Nu måste vi börja spela bättre. Aj. Oh my god. Snart kommer ju ledningspucken. HV fick ju stryk när vi mötte dem. I och för sig har de bara vunnit en match. Och det var mot HV. Så där kan vi ta. Nej, bra att han inte gjorde som jag ville. Det var bra, Rifalk. Lyd dina egna order. Rifalk får ju skott på skott. Och dåliga puckar mot sig också från oss. Oh my god. Här kommer Sandin testar. Nu kommer lite bråka. Sandin. Jag vill Valinda ha pucken. Tyvärr. Linder. Ja, det var bra skott av Valinda. Tyvärr utanför, men det funkade även. Och Silvergård skjuter igen, gör de. Och då väljer vi bara blockera pucken bakom kassen och hålla den där. Och det är som sagt 0-0 efter en första period där vi fegar ut lite i slutet och håller pucken, men så får det faktiskt vara lite. Aj. Det är en jämn period första och det är 6-6 i skott. Vad tycker ni om det, gott folk? Jag tycker att det känns som att de har mer skott än bara 6. Så, ja. Vågar man lita ens på den statsen? Ja, det gör man väl. Eller? Jag vågar inte ens lita på riktiga statsen. I riktiga matcher. Everberg. Kapla. Lägger ner den. Mot Carl-Johan Leby som tappar den för Everberg. Som åt andra sidan tappar den för Sar. Och Tamblini får pucka. Så söker inte styrning Sar! Alltså det hade han varit snabbare agerat. Det hade varit mål alltså. Vi tar skott! Och får Rögle powerplay. 2 minuter var det för en interference på Malmö. Kommer öl. Där ser ni. 2 minuter interference. Vem var det? Ola Spatze. Ja, det var Ola Spatze.
Adam Olas Mattsson. För det där lilla och nu 2 minuter för in i Fair Else, det känns gött. De fick en sån B-utvisning på riktigt, kan jag säga. Holding interference, vad de nu vi kallar det, jag kommer inte ihåg vad det var, men så det känns gött. Endemark till slut lägger han den och då jagar Ludvig Larsson för att hinna före. Fortsatt 0-0, 6-9 skott på mål till oss. Det är en fortsatt 0-0-ledning. Wallinder! De har bara 2. De har bara 3! Och Werner räddar. Vilket uppspel av Nidbach. Som verkligen har varit bra ikväll men får inte in sina puckar. Jag försöker finta lite men han lyckas inte. Han är för stor och för klumpig. Och då byter vi lina. Och då är det powerplay fortsatt. Men ingen mål. Släpp pucka för fan. Riley Sheen. Ja, det var slarvigt av Sheen om inte får med sig pucken där. Niederbach. Riley Sheen. Kan det hända något nu? Kan det hända något, Riley Sheen? Oskar Stolinas. Täcker. Och Mattsson. Han har inte fart nog och när han kom ut ur båset och kan inte komma till friläge. Då är Malmö fulltaliga och de fixade väl galant helt enkelt. Inte något större farligt läge. Vi fuckar där. Och då är Lesum på retur. Larsson, Ludvig Larsson, kommer förbi! Sheen. Riley Sheen. Till Lesund. Som hittar Sund. Som söker Dossler, bryter av. Snabbt skott, söker hitta igen. Nu kommer Westerholm. Westerholm får trycka av Esom, men inte jättestor. Då går man på byte med en forward kvar, det är Riley Sheen. Åh, bra rifalt blockerad. Karolje går helt på byte. 9-29-0-0 fortfarande. Jag tjatar om den 0-0-an, men det är inte något mål hittills. Med 2-8 i skott på mål för Rögle den här perioden. Oh my god! Ah, det där ska han ju ringa på. Det där ska han ringa på. Rifalk gör en bra räddning först. Men han har ju ingen chans att rädda den. Det där ska ju inte bli mål. Så godkännande. Ah, han ringde inte ens. Bra domar. Det där ska inte bli mål. Det är sund. Hitta skott. Oskarsson ledas mål! Oskarsson ledas igen av Rögle BK! Oskarsson ledas! Så ska det sluta! Oskarsson ledas mål! Vilket makalöst skott om Oskarsson Lina som kommer in på mål. Visst det är lite feg mål men samtidigt han har ju helt öppen gata. Varför tar man inte chansen då tycker jag. Rögle gör 1-0 istället för Malmö och ja det är bara för att jag spelar 80 på vår målvakt. Och då lägger de bara ner den. 30 sekunder kvar ungefär. Termlini. Adam Termlini. Han har ett bra skott. Han har ett bra skott. Lägger bara ner den på mål. Och då är perioden slut. Och Rögle leder den. Man vinner faktiskt perioden. I och för sig. Och man leder den här matchen. Och det är Oskar Solgjernas som gör det. Det är 29 skott på mål i den här perioden. Till oss då. Och vi var riktigt bra i andra perioden.
Kapla. Både defensivt men också offensivt. Kapla. Oj, det där var våga passning. När Everberg inte kom förbi där. Söderberg. Oj. Det där var konstigt studs. Everberg. Ja, han kom inte förbi. Bocic, Bocic! Det är farligt. Riktigt jävla farligt. Bocic, Bocic. Oh my god, nej, nej. Och Rifalk gör jätteränning. Vad händer med Rifalk ikväll? Han har inte alls varit bra de tidigare matcherna. Nu är han bra. Bocic, Bocic. Så Lenas har gjort mål ikväll. Valide höjer klubban. Bocic, Bocic. Och så små... Sitt! Ramen! Den går i ramen och Vossis Mossis. Någonstans i ramen går den. Stolpen, ribban. Någonstans går den. Men vart? Det är frågan. Riley Sheen. Han har bra positioner där, Riley Sheen. Oh my god, här kommer jag så... Med sin tyg på klubban. Loss. Vad hände där? Vad hände där med Larssons klubba? Jag har ingen aning vad Larsson gör i det läget. Men fortsatt 0-1. Snälla, kan vi inte utöka ledningen? Kom igen nu grabbar. Kom igen nu grabbar. Då måste ju Malmö spela. Och Rifalk. Slarvigt läge och Rögle. Åh, fy fan vad slarvigt läge. Då tar vi in fjärde linan. Den här spelaren skulle då ha haft utvisning där, kan jag ju tycka. Definitivt att han skulle ha haft utvisning i det läget alltså. På riktigt hade han nog fått det också. Yes, so. Han har för stark kropp. Yes, so. Han har för stark kropp. Och då går inte pucken in och ja, vi drar inte till där. Då är det Rögle går på byte. Kapla, Michel Kapla. Saar, ingen ice. Nej, det där blir icing. Och då tar de keepen. De tar keepen. Herregud. De tar keepen. Luvlas som tekar. De tar keepen. Oj, oj, oj. De tar väl keepen va? 20 sekunder kvar. För Everberg. Everberg, Everberg. Everberg, Everberg i mål! Dennis Everberg avgör matchen! Han gör 0-2 för Rögle, Dennis Everberg! Dennis Everberg gör 2-0! Och då är matchen klar, kan vi konstatera att den är nog det. 10,5 skulle bra slå ifall kolla nollan. Och i så fall är det jättematch av honom. Tamlini, Tamlini, Tamlini så! Everberg... Kan sitta här chansen att komma av Tamlini. Och Rögle vinner den här matchen. Man vinner skolan där. Vet du om att ta en härlig seger. Och man gör det på hemmaplan också. Rifalk håller nollan. Och matchen lirar i Rögle. Håll i nummer 65. Kristoffer Rifalk. Han blir matchen lirar efter sin enorma insats. Och han tar några frilägen. Och därför får han då... Den erfarna, ja vad man nu vill säga. 2-0 vinner vi med på hemmaplan. Så ska det se ut. 29-11 skott på mål, Rifalk 100% och man vinner den här matchen. Välförtjänt. Välförtjänt. Som sagt, om ni gillar videon, glöm att tumma upp det. Kom till att prenumerera på notifikationen för att inte missa fler säsongsläge videos. Och ja. Det är en ära som sagt. Att få göra de här videon till er. Jag hoppas ni tycker om dem.
Jag hoppas definitivt att ni tycker om dem. Vi ligger etta just nu. Nästa omgång så är det den första. Och då ska vi se tabellen. Tabellen. Och då ser vi att Frölunda leder och vi där. Ni kan själv kolla. Och så ligger HV på 13 plats och Malmö ligger sist. Hade Malmö vunnit den här matchen hade HV legat sist. Och det är bara skönt att vi vinner och hjälper HV lite. Eftersom jag själv spelar med HV också. Ska vi kolla statistiken. Hela ligan. Så ser vi att det är Per Lindholm som leder den. Och första spelaren av något av våra lag är Jonas Nettinen som ligger på där. Och då har vi Ferguson, Brady Ferguson på den placeringen. Så där ser ni lite av statistiken. Jag ska inte bladdra nu. Pladdra. Ja, men vi ses i kommande match. Det kommer att vara en säsongsläge video. Och tills Salzburg-matchen och den är långt in i november. Så det kommer bli många säsongsläge videos nu. Och jag tror att jag har tänkt skrota den här serien där jag tippar. Jag pallar inte hålla på och tippa varenda jävla omgång överhuvudtaget. Så den kommer jag nog skita i alltså. Men nej, det var inte så kul att spela in. Det blev inga bra videos tycker jag. Kvaliteten på videorna var inte alls bra. Och därför kommer jag inte släppa mer av dem troligtvis. Men ni är fantastiska. Ni får ha det bra. Och vi ses även i säsongsläge och inget annat. Ha det fint och hej då helt enkelt.